Harry Vodniken har även hoppat ur. Perfekt. Åh, fy fan, vilket bra sikte jag har ifrån. Jag måste bara ta det lugnt och så jag lugnar ner mig, okej? Okay? Mm. Varför min gubbe skakar ganska mycket med siktet. Nej, nu hoppar ni in i Vodniken igen. De ska köra sönder polisbilen bara. Åh, vilket sikte jag har! Ser du då? Jag har alla i sikte! Jag sitter i min bil nu, ja. Ja, jag kan poppa dem allihopa nu. Jag väntar tills han är Vodniken hoppar ur. Jag kan till och med poppa honom om man kan skjuta genom fönsterrutan. Han vägrar överge sin polisbil. Vägrar han? Ska jag skjuta han? Vänta, sätt sikte på han med barret. Ja. Kan du skjuta han i Vodniken? Va? Sköt han med Vodniken? Nej. Du skjuter han med Vodniken. Skjut han med Vodniken. Skott. Död. Det är en till där. Skjut han. Ser han? Han åker iväg. Ja. Jag träffar han. Dödde han? Ja. Alla dog! Vi tog allihopa! Underbart! Underbart! Åh, så jävla härligt! What the fuck?! Vad hände? Åh, fy fan vad rädd jag blev! Vad fan hände? Åh, fy fan vad rädd jag blev! Oh my god! Oh my god vad jag blev rädd! Vad fan hände? Vet du vilken ryker bakom mig? David? Ja? Han sprängde nuke på bron när jag sprang där. Ja, det sprängdes på mig också. Ryker det där borta vid dig? Det sprängdes på mig. Och jag sitter på en cykel. Jag hittade en cykel. Åh, oh, fy fan vad rädd jag blev! Det händer igen. Vad händer? Va? Åh, oh, fy fan, jag tror precis att skett ner mig. Okej, okay, that seriously scared the living fuck out of me. Titta efter en cykel. Varför då? Du, det dog någon mitt på bron här. Okej. Okay. Ta väl hans mat och hans vapen och... Ja. Va? Nu smäller den till som den någonstans. Hur vet du? Du smäller överallt. Jag hör inte. Där är det. Oh! Shit! Oh my god! Holy shit! Oh, men du, Jesus min gubbe... fucking Christ! Min gubbe springer snett.
Allting sprängs här borta. Seriöst, vad fan är det som händer på servern? Du ska se Airport Videbova här. Shit! Det brinner överallt. Här är bara jättestora rökmoln. Varför? Okej. Okay. Alltså, det är ett jättemoln som är uppe i luften. Den är på väg rakt ner mot mig. Åh nej, åh nej, åh nej! Kom inte hit! Åh, den var fastnade uppe i luften, tror jag. Alltså, shit! Det är säkert så han tar sig runt den här fuskaren. Holy shit, alltså det här var snyggt ju. Ja. Mm. Fast fy fan vad... Alltså jag skett nästan ner mig första gången. Skett nästan ner dig. Jag skett nästan ner mig. Mitt anus lät bokstavligen. Holy shit, alltså. Åh, vackert. Det här är Sabina nu, ja. Jag gillar inte den här. Det borde ju finnas någon setting som gör så man kan ha sådär hela tiden på en server. Han tog mitt vapen! Han bröt mina bilar! Ah! Jaha, ja. Hej. Nu är det bara många soldater det var här. Skjut ihjäl en av dem. Ta hans gear. Va? Får man inte ta deras gear? Ja, men då skjuter jag han då. Eller vilken är du? Wow! Vad hände? Okej! Okay. Okej, okay, det här var en annorlunda syn på spelet. Ah! Vadå? Wow, so, okej, okay, det här var... Vad hände? Jag ser i rött och blått. Ah! Ah! Det där du är. Vadå, inne i huset, ja? Spanar du här precis? David, vart är du? What? Hjälp! Hjälp! Vad fan hände? What? Jag är inte död. Inte jag heller. My legs are broken. I cannot dance. I'm stuck in this position. Please help me. I'm stuck. Why are you a cow? Why are you a cow? Det var en som blev en kossa, Robin. Seriöst, ser han. Han ligger på mig! Vad gör du? Hey, get off me! Get off me! You're killing me! Han dödade mig. Det är kul, ja. Ja, men... Teleport me! Teleport! Hey, man! Teleport! You fucking... Ah, thank you. Why is there a cow here? Guys, there is a cow here! What? Fuck you. Jag dog. Look, a DMR! Bara för att jag tömde ett magasin i huvudet på hacken så dör jag. Nej. I'm trying to, man. Oh, okay. Thank you. Du
Fick du också en DMR? Ja, hur många kulor har han i ansiktet egentligen? Vem är du? Ingen man blir det samtidigt bara för att döda han. Dödade du han? Ja, jag bara, vem är du? Vänta, det är en kille som står och kollar på taket. Ja, han levde inte. Jag dödade han som du dödade. Han spanade vid mig. Sköt ner han direkt. Fast jag tycker det är ganska okej om han försvann nu också, bara för jag har ju jättebra. Ja, jag också, Mountain Dew. DMR, Gillisota. Samma här. Jag har 5 Magds DMR också. Hur fan var det man gjorde det jävla fusket? Ja, man högerklickar på dem bara. Sen då? Högerklicka, sen, sen gör om dem till annan mag och sen högerklickar på den och så gör du tillbaka.